The kids run away to the beach. I have to get them some food, some melon and water before dinner, so they don't lose the energy. The wind is not right to anchor on the beach today, so we anchor on the other side. I have to go all the way across the island. Oh Jesus, lots of boats. Many people take the small boat over to the beach just on the day and then go home. We have been here before, if you follow my movies. Usually we stay on this side. One time we took the chairs and sit on a rock out here. I can link to that one. I think it's in the end we're sitting on the rock. On this cliff we stayed a couple of times. Lots of boats. Where are my kids? Can you see them? I don't see them. Let's get you an update on what's happening here. Sometimes when the sun gets down and the breeze stops blowing, you get these swells. And that's what's happening to us now. We get these uncomfortable swells in the bay, and we decide to move to a better place. I took the Mini Monster and drive around just to look for a better spot. We are in this bay over here, and I'm going out and around to this bay here, and I'm going to check out the bay over here too. And this whole area here is a 7-knot area, so take it slow. This is a little shallow,
But I think it will work. When you come this late at night, you can't expect to get the best. Now out in the 7-knot area again. This is the thing, I can drive 4 knots with this one, or get on plane and drive 12 knots or faster. So I put it up to 20, I think, it goes best there. And here you can see I look to the left, I look a lot to the left. It's because it's a Coast Guard ship over on the left side, just looking to see if they spotted me or not. Tjena! Hej! Vi är på ett prov här. Är det? Jajamän. Inte bara med. Där är tavlan. Ja, där är tavlan. Varför jag sitter jag på den här? Den här. Vad fan, brukar inte jag vara med på de här? Nej, de är inte det. Man måste ha formfärg. Ah, fan också. Ja, nu hade du en jävla tur med den här. Det där kunde ha blivit svinad ut. Asså? Ja, men du fick inget mer resultat. Vi har två med en annan här inne. Jaha. Så att... Du kommer att köra på, men kör fasen inte så fort igen. Nej, jag rekar lite. Vi måste flytta oss. Det är som sjöhävning där borta vi ligger. Ja, jag förstår det. Ja. Ta det lite lugnt bara. Det ska jag göra. Ja. Tack! Ha en bra dag! Ja. Hej! After checking out the other bay, I did go on the outside home, so I could go full speed, or almost full speed. It was too wavy to go fast. But suddenly the camera tilted down in a wave, and not much to see here. Det går väl att klämma in sig. Jag har stoppat kustbevakning också. Jag höll inga 7 knop där borta. Nej, det gick bra. Jag kommer upp. Va? Hur är det där borta? Vet ni det? Borta. Jag bara göra en kort. Alltså nu åkte jag runt alltihop för att jag inte åka sakta. Och det är ju här det är jävligt stökigt. Precis utanför här. Sista biten från röda pinnen och in typ. Är ju jävligt, ja strax innan röda pinnen. Men vad sa du? Vart... to keep
I Kroksö här. Han har blivit stoppad av kustbevakningen på vägen när jag åkte med lillbåten. Och gillar inte att minimonster drog förbi i 25 knop. Det är 7 knop här utanför. Så kan det vara. Nu ska vi lägga oss på kanten här. Har du några önskemål? Men det spelar inte heller någon roll. Jag kan gå in med laxoparen så tar du på andra sidan, så behöver vi inte vänta så mycket på varann. Ja. Vet inte om stegen är nere, Lukas. Så kanske ni får flytta fändrar om det behövs. Det räknar man i alla fall. Ja, nu står jag på någonting tror jag. Nu kommer jag nog inte längre. Ja, här är stopp. Thanks for watching. Please leave a comment. That's always nice. Bye bye.